välkomna till det sista passet för dagen och för hela konferensen. Det känns både sorgligt och lite gött, eller vad säger ni? Passets tema är hållbar framtid, nästa steg. Och vi ska nu få hänga med till vår första talares arbetsplats. Jag tänker att professor Fredrik, han är så förtjust i sina robotar och labb och sladdar och sånt, så han vill inte lämna kvar dem på Linköpings universitet. Så vi hänger med honom istället där. Fredrik Heinz är nämligen professor i datavetenskap och hans forskningsområden är artificiell intelligens och autonoma system. Han är särskilt intresserad av tillitsfull AI. Och det är precis vad han ska prata med oss om idag. Vägen till framtidens AI börjar med tillit till människan. Hej Fredrik, är du med oss? Jajamensan, trevligt att vara här. Hörs jag bra? Du hörs utmärkt, kör på! Trevligt, tack så jättemycket. Ja, superkul att vara på plats, eller så här, vara med, även om jag tyvärr inte kunde vara på plats. Så att det jag tänkte jag skulle prata om här idag är ju lite här med AI. Och framförallt liksom hur också kopplingen då till utbildning, men framförallt just det här med AI och människa. Och att man kan ju börja med att säga att liksom AI har ju funnits väldigt länge, så att AI-forskning brukar man säga började i mitten på 50-talet. Vid Linköpings universitet så har vi hållit på med AI-forskning i ungefär 50 år, sedan början på 70-talet. Själv har jag bara hållit på lite drygt 20 år med AI-utveckling. Bland annat har vi hållit på mycket då med just det här autonoma system. Så vi hade helt självflygande helikoptrar för ungefär 20 år sedan. Så just att integrera AI-teknologi i fungerande fysiska system som kan hjälpa oss människor att utföra farliga eller viktiga uppgifter. Och man kan ju se liksom, när det gäller just AI så fascinationen för den har ju funnits väldigt länge. Och att vad som är liksom de mest imponerande tillämpningarna varierar ju över tid. Ja, ungefär 10 år sedan hade det varit väldigt mycket fokus på det här med självkörande bilar. Sen kom ju det här med att datorprogrammen slår de mänskliga stormästarna i diverse spel som schack, Go, Poker, Jeopardy, Starcraft, Dota och så vidare och så vidare. Och idag så är det ju det här man kallar generativ AI. AI som kan skapa nytt innehåll, till exempel bilder på teddybjörnar och annat med ChatGPT och liksom generera text. Och att det vi kan se är ju att AI för det första är någonting som finns här nu. Det är någonting som alla flesta av oss använder dagligen. Det är någonting vi har använt väldigt länge, till exempel via sökfunktioner eller rekommendationsfunktioner eller automatöversättning eller taligenkänning. Så att egentligen det är ju teknik som på sätt och vis är allmänt tillgänglig. Men om man då tittar på hur bra de här systemen är så visar det sig att i många fall så är de bättre än vi människor på enskilda förmågor. Och just att utvecklingen går väldigt, väldigt fort. Och jag skulle säga att det här är absolut nödvändigt för att den typen av komplexitet, de beslutssituationer vi människor ställs inför och de utmaningar vi behöver kunna hantera blir allt mer komplexa. Den här bilden kommer från Region Östergötland och den visar liksom på den komplexitet eller den utmaning de står inför, eller till exempel sjukvården i det här fallet. Det vill säga att om du är läkare så förväntas du basera dina medicinska beslut på all tillgänglig information. Och att idag så finns det ju allt mer både kunskap, information och saker man skulle kunna ta hänsyn till. Medan vår kanske mänskliga kognitiva förmåga är ungefär detsamma som det har varit. Om man tror på Flynn-effekten så blir det ju svagt ökande. Men ändå liksom att tillgången på information om saker man skulle kunna fatta sina beslut på ökar mycket, mycket snabbare än vår förmåga. Och att traditionellt sett så är det två sätt att hantera det här på. Det ena är ju specialisering. Vi blir bra på allt smalare och smalare, smalare områden. Och det andra är att vi utvecklar verktyg. Och så att jag ser liksom att här finns ju liksom det naturliga liksom att AI-verktyg kommer låta oss att fatta bättre beslut på större mängder information och i allt mer komplexa situationer.
Jag tycker också det är väldigt spännande att koppla den här utvecklingen till just utbildning. För att anta nu att mängden kunskap dubbleras vartannat år, vilket är ganska konservativt räknat, troligtvis går det mycket fortare. Och anta nu att vi har vår läkare här som efter fullgjord utbildning kan precis allting som finns att kunna. Trots det så betyder det att efter 2 år så kommer den här personen att kunna hälften av allt som finns. Efter 4 år en fjärdedel av allting. Efter 6 år en åttondel av allting. Och efter 8 år en sextondel av allt som finns att kunna. Såvida den här personen har lärt sig dubbelt så mycket vartannat år. Det vill säga att efter de här 8 åren så kommer man liksom kunna mindre än 10% av allt som finns att kunna. Och konsekvenserna av det här är ju för det första att vi måste lära oss otroligt mycket mer efter vår formella utbildning än vad vi gör under den formella utbildningen. Så det här med livslångt lärande tror jag är liksom absolut centralt. Det andra är ju att vårt utbildningssystem har ju en konstant fix längd, medan mängden saker vi skulle kunna få in ökar exponentiellt, vilket betyder att vi täcker in allt mindre del. Så här ser jag liksom både stora utmaningar för utbildningssystemet, men också liksom att här finns ju liksom värde och vinst med att använda komplexa verktyg som till exempel AI-baserade verktyg. Och det vi kan se med de här ChatGPT liksom och så vidare är ju att de är extremt bra på att klara olika prov. Så att man har då tittat på till exempel diverse standardiserade amerikanska tester. Och i de allra flesta så klarar sig då de här språkmodellerna extremt väl. Och man har även då tittat, en brittisk studie som då tittar på hur bra var GPT-4 i det här fallet jämfört med de studenterna som gick på den brittiska juristexamen. Och man kom då fram till att GPT-4 var bättre än den genomsnittliga studenten på juristprogrammet med avseende på att klara då de här tentorna. Och det här blir ju då väldigt intressant ur ett så här utbildningsperspektiv. För man kan göra ett antal observationer här. Den första observationen är ju att jag tror väldigt få skulle vilja anställa GPT-4 som sin jurist. Ändå så är den liksom bättre än på de här testerna. Så det betyder ju att troligtvis är det väldigt mycket av det som vi värdesätter hos en jurist till exempel då, som inte täcks in av vår examination. Så jag tror vi måste fundera på hur vi examinerar. Så det kommer att bli väl konsekvens av de här språkmodellerna. Den andra konsekvensen blir ju att vad är det vi ska undervisa? Det vill säga att vad är det som är viktigt och vad är det vi kan liksom avlasta eller liksom, låta verktyg ta över? Så att det är ju helt uppenbart att den här typen av verktyg är väldigt bra på väldigt mycket av det som vi idag värdesätter inom utbildning, samtidigt som det missar en hel del väsentligt. Och bland annat därför så har vi ett program vi tittar just på hur kan högre utbildning hantera det här. Där vi bland annat hade ett seminarium just det här med storskaliga språkmodeller inom utbildning. Och är man intresserad så finns inspelningen av det på vår hemsida. Jag tycker också det är intressant att se den här kopplingen mellan datalogiskt tänkande och AI. Så jag har jobbat mycket med skolans digitalisering och förvaltning just det. Hur löser man problem med hjälp av datorer? Det vill säga det här med datalogiskt tänkande. Och att här finns också den här intressanta kopplingen till människan. Nämligen att datalogiskt tänkande, åtminstone som jag ser det, handlar om att hur kan vi människor bli bättre på att fatta beslut genom att ta hjälp av datorer på olika sätt. Medan AI egentligen är motsatsen. Det vill säga, hur kan datorer bli bättre på att fatta beslut genom att lära sig av hur människor gör. Därav den här kopplingen. För att det handlar ju väldigt mycket om AI och människor tillsammans. Och det exempel jag brukar använda här är ju det här med schack. Där vi människor inte har en chans mot schackdatorn. Har ju inte haft en chans mot schackdatorn. Åtminstone sedan var det 1997. Då Garry Kasparov förlorade mot IBM's Deep Blue. Men om man då kombinerar människor och schackdatorer tillsammans. Så är de nog bättre än både de bästa människorna och de bästa schackdatorerna. Så att just den här kombinationen är mycket bättre. Men det är då en annan färdighet att spela schack med dator. Jämfört med att spela schack utan dator. Så att
vi måste också samtidigt vara medvetna om att det handlar inte bara om att liksom, ah, men nu inför vi sig datorer eller vi tar fram de här verktygen, utan måste faktiskt kompetensutveckla sig och lära sig att effektivt använda dem. Och här börjar det komma lite resultat, liksom att man börjar titta på om man låter arbetare använda verktyg, jag tror i det här fallet var det just ChatGPT eller liknande verktyg, som, så kommer man snabbare upp i en hög produktivitet i det här fallet, det vill säga att med kortare tid så kan du bli bra på ditt jobb tack vare att du använder den här typen av verktyg, så att man kan verkligen se att det blir en nytta. Och att jag tror det här är absolut nödvändigt, för att det kom, för 10 år sedan kom ju ett antal sådana här rapporter om att 50% av alla jobb skulle försvinna. Jag tror på sätt och vis tyvärr inte att det är så enkelt, det vill säga att man behöver ersätta 50% av jobben, utan snarare är det så att alla jobb förändras och påverkas av det här, för att det som automatiseras är inte yrken utan arbetsuppgifter. Vilket då beror på hur stor andel av de arbetsuppgifterna du gör på jobbet idag som kan automatiseras, så blir det, kommer då kunna automatiseras. Och det kommer då påverka i stort sett alla. Så att jag tror också det är extremt viktigt, återigen från det här utbildningsperspektivet, att det här är inte någonting som påverkar några få, utan det faktiskt påverkar de allra, allra flesta. Vill man lära sig mer så finns den här kursen, Grunderna i AI, som man då också kan få högskolepoäng från Linköpings universitet. Och som avslutning, för att sammanfatta det här väldigt korta inlägget då, så att AI är här och nu och att utvecklingen går väldigt, väldigt fort. Jag tror att AI kommer påverka alla aspekter av samhället, och anledningen är att det är vad man kallar så här general purpose technology. Det vill säga att det är en teknologi som möjliggör utveckling i andra områden, ungefär som det här med elektricitet och liknande som möjliggjorde massor med andra utvecklingar. Och att det här blir ju då en utmaning, för att det är liksom inte, det går inte att liksom lägga inom ett litet fack. Det finns utmaningar vad gäller just att skala och hastighet. Men jag tror också förvalt att det här med att extremt stor påverkan på utbildning, både vad det gäller liksom utmaningar, och kortsiktigt blev det mycket den här examinationen. Långsiktigt tror jag det handlar om vad man bör undervisa inom, men totalt sett kommer det ha stor påverkan. Och som slutkläm här, så just det här med, jag tror inte att AI kommer att konkurrera ut människor. Däremot så tror jag att människor som effektivt använder AI kommer att konkurrera ut de som inte gör det. Det vill säga att de människor som bäst lyckas ta tillvara på AIs möjligheter är de som kommer att lyckas bäst. För att det handlar om just AI och människor tillsammans. Tack så mycket. Tack Fredrik. Jag tänker vi håller kvar i det här med tillit och AI och sådär. Och det är bra att vi vidgar diskussionen om synen på tillit och AI. Inte bara fokusera på själva AI utan på oss som har kött och blod och vatten och sånt i kroppen. Och då tänker jag så här, det är ju ibland så svårt att lita på människor. Massor av människor kommer inte i tid och de startar krig och så är de otrogna till höger och vänster. Skulle det inte kunna vara så, Fredrik, i framtiden att vi kan lita mer på AI än på människorna? Alltså jag tror när det gäller, man får ju tänka på här att det finns också en viktig aspekt att just att vi faktiskt kan bryta mot regler, vi kan bryta mot konventioner och så vidare, är faktiskt en väldigt viktig egenskap. Så jag skulle säga följande. I de fall där vi tycker det är extremt viktigt att man faktiskt följer alla regler till punkt och prickar, där bör vi automatisera. I andra fall där vi kanske vill ha den här, åtminstone ja, möjliggöra den här typen av beteende, där ska vi då ha människor. Så att det värsta är väl just att kunna tvinga människor in i situationer då de bara ska följa regler och inte ta något eget ansvar. Medan, så att ja, jag tror att inom vissa områden så tror jag definitivt det kommer att vara så att vi kan lita mer. Men samtidigt så tycker jag vi ska uppvärdera den här mänskliga vad ska jag säga, beslutsmöjligheten och vår, vad ska jag säga, ja, den här möjligheten att faktiskt göra fel. Men det kan ju också bli att vi faktiskt får det här handlingsutrymmet att göra det oväntat. Tack snälla för det.
Vi tackar dig. Vi ska alldeles strax gå över till nästa talare. Och Fredrik har också sagt så här, som vi kan tänka på, det är att många av oss nutidsmänniskor, sådana som vi tänker, oj vad långt fram utvecklingen har kommit med AI. Och så tänker man att nu är gränsen liksom nådd. Och då säger Fredrik så här, nej det har gått alldeles för kort. Säger han egentligen inte, men jag tolkar det så. Och det är lite fiffigt att ha med sig och tänka på, tycker jag. Ungefär så här att utvecklingen av AI har inte alls gått särskilt långt och det mesta ligger framför oss. Så det är ingen idé att vara orolig här idag över att det har gått för långt, för det kommer gå mycket längre. Det har bara gått kort. Okej? Bra. Tack för det, Fredrik. Och vi fortsätter på spåret artificiell intelligens. Nej, det gör vi inte. Nu har vi några tekniska vajsingar och det är för att vi ska till Finland. Hej Linda. Hej. Nej men vad fint. Nu ska jag presentera dig. Vi ska få träffa Linda Mannila som är aktiv både vid svenska och finska universitet. Linda är nybliven biträdande professor i datavetenskap vid Helsingfors universitet. Grattis Linda. Linda, hon brinner för utbildnings-, inklusions- och jämlikhetsfrågor i det digitaliserade samhället. För sina perspektiv på digital teknik och kraften i programmering och skapande fick hon guldäpplets jubileumsutmärkelse för 2 år sedan. Välkommen Linda att tala om AI, en del av den digitala kompetensen. Tack så mycket. Och jätteroligt att få vara med. Jag får säga som Fredrik, synd att jag inte kunde vara på plats, men det är ju fantastiskt att vi har de här möjligheterna istället. Och tack också så mycket för gratulationerna. Som ni kanske ser på min e-post här på skärmen så är jag för tillfället och förhoppningsvis också fortsättningsvis vid Linköpings universitet också. Har jobbat en hel del med skolan på olika nivåer. Är som sagt datavetare men har jobbat med utbildningsfrågor sedan 2002. Och jag tycker det har varit väldigt spännande på många sätt att ha ena foten i Finland och andra foten i Sverige. Ibland fysiskt på ena sidan, virtuellt på den andra och sen byter jag om lite grann. Men det som jag ska prata om helt kort här idag så är hur vi ska tänka kring AI. Nu fick vi en viss bild av Fredriks inlägg för att det går väldigt snabbt och det händer saker som påverkar samhället i stort och därmed förstås också då kommer att påverka skolan eller redan påverkar skolan idag. Och där kanske vi tänker oss då, ja men 30/11/2022, det blir kanske någon typ av datum där vi tänker tillbaks på att vi hade ett före och vi hade ett efter, för det var då som ChatGPT lanserades. Och det på något vis, även om AI har funnits väldigt länge, så fick ju det satte igång liksom myrorna i huvudet på oss och gav oss konkreta problem att fundera på och också konkreta möjligheter. Jag kommer inte att prata om ChatGPT utan kommer då att fundera mer på hur det här som då Fredrik målade upp den bilden, hur ska det landa då i, hur kan vi tänka oss att det kan tänkas landa i till exempel läroplanerna runt om i världen och framförallt då i våra länder i Finland och Sverige. Men kanske först lite kring just det här med vad menar vi med digital kompetens? För det förs ju nu igen en debatt kring det här med ska vi ha digitalisering i skolan? Vad ska vi göra med all skärmtid som ungdomarna ägnar sig åt? Också vi vuxna för den delen. Men då tycker jag att det är väldigt, väldigt centralt att vi en gång för alla nu börjar tala om begrepp så som de faktiskt är, det vill säga att när vi pratar digital kompetens, att vi vet vad vi avser när vi pratar digital kompetens. Att det inte handlar om att vi ska ge barn från förskolan en skärm utan att vi reflekterar över vad de ska göra med skärmen. De behöver inte alls ha någon skärm för att, men kan trots det utveckla sin digitala kompetens. Att prata om digitalisering som ett paraplybegrepp blir också väldigt ytligt, för det är svårt att sätta fingret på vad är det vi egentligen diskuterar. Så därför tycker jag själv att begreppet digital kompetens är väldigt bra på det sättet att även om man kan uppleva det som vagt så finns det ändå en definition. Det finns något som ligger under det begreppet och något som vi kan ta fasta på när vi diskuterar vidare. Och det vill jag försöka göra i den här presentationen, att lite diskutera kring, ja men nu får vi då så att säga det här nya med AI. Hur ska vi tänka in det under begreppet digital kompetens? Digital kompetens är ju ingenting som enbart finns i svenska läroplanen, det finns i finska läroplanen, det finns i många nordiska läroplaner
Och det är också grunden för ett ramverk som EU har kring just digital competence for all citizens, så att det ses då som en medborgarfärdighet. Och för att lite påminna oss själva så här, vi är ändå långt inne i juni, så det kan vara bra att påminna oss om vad menar vi då enligt den svenska läroplanen med begreppet digital kompetens. Och då är det ju 4 aspekter vi pratar om. Att förstå digitaliseringens påverkan på samhället, mycket av det Fredrik var inne på handlar ju om det. Vi pratar inte teknikutveckling i första hand, utan vi pratar ju väldigt mycket samhällsutveckling. Och då är det ju centralt att förstå hur den här tekniken, när vi då pratar digital kompetens, så pratar vi ju digitalisering. Hur påverkar det samhället och därigenom då också oss som människor? Vi behöver kunna använda, men också förstå de verktyg och medier vi använder. Hur fungerar de? Vad kan vi använda dem till? Vad kan vi inte använda dem till? Vi behöver ha ett kritiskt, ansvarsfullt förhållningssätt. Inte okritiskt ge oss på precis allting och tänka att ja, men det här blir bra. Utan att vi faktiskt också kan då förhålla oss till allt det nya. Oberoende av om det är ett verktyg, någon typ av utrustning eller ett innehåll som vi får presenterat för oss i en digital kanal. Och sen den sista, att också aktivt kunna delta i utvecklingen. Att vi kan lösa problem, att vi kan ta våra egna idéer och hitta sätt att omsätta dem i handling. Det är ju det vi menar med digital kompetens enligt läroplanen. Och då är frågan, om vi då ser på AI-utbildningen, om vi tänker nu då, eller AI i skolan, beroende på vilken nivå vi vill sätta diskussionen på, så tänker jag att nu när vi får de nya verktygen så ställs vi ju igen inför egentligen samma frågeställningar som vi tidigare har haft kring digital kompetens, men nu så att den här verktygsbacken utökas med en hel del nya verktyg, till exempel ChatGPT, olika generativa AI-lösningar på oss som lärare, kanske lärandeanalytik och så vidare, anpassningsbara läromedel. Vi får nya verktyg som vi behöver kunna förhålla oss till, men samtidigt får vi också en hel del nya frågeställningar som kanske inte är direkt nya för vi har haft dem under ytan under en längre tid. Men de aktualiseras väldigt mycket nu när vi pratar generativ AI, till exempel desinformation, möjligheterna till påverkan, hur data bias, det vill säga det att om vi har tränat lösningarna på dåliga data så kommer vi att få dåliga resultat. Vi pratar frågor kring demokrati, vi pratar om makt, värderingar, vad innebär det att ChatGPTs, den språkmodellen har utvecklats i USA på de data som man upplever där är så att säga representativa för de svar man vill ha ur till exempel en sån chatbot. Men reflekterar det våra nordiska eller europeiska värderingar? Så det är väldigt många både mjuka men också hårda frågeställningar som kommer fram när vi då får den här nya tekniken som en del av vår vardag. Och därför vill jag se på den här AI-utbildningen-frågan från 2 olika perspektiv. Man kan se på den säkert från fler än så. Men jag har valt att dela upp den nu i två olika perspektiv. Där den ena då handlar om att vi behöver lära oss lära med AI. Att en del av det här att nu kunna ta till sig AI-utbildning så handlar om att vi behöver lära oss, att kunna lära oss med AI. Och det blir ju... Där kan vi nu, om vi tänker till exempel på de senaste lösningarna, att helt enkelt, det blir kanske viktigt att vi kan lära oss skriva bra prompter så att vi kan skriva det som vi vill, att, eller vi får de här lösningarna att ge oss det vi vill ha. Och det blir ju speciellt viktigt med tanke på att de här lösningarna blir så integrerade och tillgängliga för alla. Och då kommer vi också in på frågor kring kunskap, bedömning, vad innebär lärande egentligen, vilka förmågor är centrala och så vidare. Så vi ställs inför en massa grundläggande frågeställningar också när vi då får de här verktygen, där ju nu är generativ AI bara ett exempel, men det tvingar oss att tänka till lite, att hur ska vi tänka kring lärande, bedömning, undervisning och kunskap framöver. Och samtidigt blir vi också på något vis tvungna att fundera på att när ska vi använda de här verktygen och när ska vi inte använda dem? Hur ska vi använda de här verktygen och hur ska vi inte använda dem? Om vi tänker till exempel på att vi kan prompta fram en PowerPoint eller vi kan få en
text automatiskt. Ja, men i vissa situationer är det ju jättehjälpsamt, och för oss som vuxna så kan det vara ett väldigt stort stöd och göra oss mycket mer effektiva. Men samtidigt att fundera på att finns det situationer där vi inte ska använda dem? När lönar det sig för oss att göra på ett annat sätt? Så de frågorna blir ju väldigt centrala när vi får nya verktyg att fundera på när inte, hur inte. Så det är en sida av det här med AI-utbildningen. Men samtidigt har vi också den andra sidan, det är den som nu är vit här, det vill säga det om att lära om AI. För om vi enbart tar till oss nu alla verktyg, alla nya lösningar som finns utan att ha en förståelse för hur saker och ting fungerar under ytan, så då finns det ju en risk att vi fattar dåliga beslut eller vi använder verktygen okritiskt. Så till exempel då frågor kring etik, kring privat integritet, våra egna data och så vidare. Att vi har en medvetenhet om vad AI är, när vi kan använda det, hur det fungerar och så vidare. För att vi då ska kunna fatta medvetna beslut kring hur vi tar till oss AI och hur vi använder AI framöver. Och där finns det ett begrepp som AI-literacitet som man nu... Jag är med i flera projekt kring AI-literacitet i skolan, men där man på global nivå, för det här är ju inget som enbart berör våra länder, där man funderar på de här frågorna. Vad innebär AI egentligen för kunskapsbegreppet? Det vill säga, vad behöver vi känna till om AI? En typ av AI-kompetens, om man så vill. Och enligt en definition då, eller en slags första försök till definition, så har man då Long och Magerko har då föreslagit att man kan tänka på det utifrån fem frågor. Vad är AI? Att vi kan känna igen AI, förstå vad de lösningarna är för något. Vad kan AI göra? Att ha en bild av vad AI kan göra, vad lösningarnas styrkor är, men också svagheterna. Vad kan AI inte göra? Och att också kunna tänka framåt i framtiden lite. Att var kan vi se att utvecklingen går framåt? Hur fungerar AI? Lite kring det tekniska. Maskininlärning, automatiskt beslutsfattande. Hur data påverkar och så vidare. Vad borde AI göra? Vad borde AI inte göra? De etiska frågeställningarna. När vill vi använda AI? När vill vi inte använda AI? Som också Fredrik var inne på. Och också lite kring hur vi människor uppfattar AI. Att också få syn på hur vi som människor tänker kring att vi får de här AI-lösningarna i vår vardag. Och när vi då ser på utgående från de här olika delarna, att lära med AI och att lära om AI, så då kan vi försöka spegla det i det vi idag tänker kring digital kompetens. Så om vi sätter på oss våra AI-glasögon, så kunde vi till exempel försöka formulera det hela så att vi funderar på att hur påverkar AI samhället? Hur kan vi bygga en förståelse kring det? Hur kan vi bygga en förståelse och en praktisk färdighet i att använda och förstå de AI-baserade verktygen och medierna, och på samma sätt också till de samma verktyg och medier också bygga ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt och även kunna då använda AI för att lösa problem och omsätta idéer i handling. Så det är ett sätt att se på det. Men det kräver förstås inte bara att vi byter några ord i en definition eller i en beskrivning, utan vi behöver ju göra något konkret också. Så hur kan man då förbereda sig? Det finns många tankar kring det. Det är många som diskuterar nu att hur ska vi inom utbildningen förbereda oss. Och det finns en amerikansk professor som har gjort tillsammans med sina kollegor eller de har tänkt till liksom, att hur ska vi tänka nu? Det här handlar om bedömning och ChatGPT, men det är ju också överlag liksom, kring AI. Att hur ska vi tänka när vi får de här nya lösningarna? Och då ser ni, jag går inte in nu på detaljer, men det som vi ser här, så det finns olika sätt som de ser på det. Man kan ignorera, vi kan förbjuda, vi kan övervaka, vi kan ta till oss det, vi kan designa runt och vi kan tänka om. Och då menar de att på kort sikt spelar det egentligen ingen roll vad vi gör. Men på lång sikt, ju längre fram vi går, så desto viktigare blir det att vi kan omfamna och att tänka om det vi gör idag. Och då tänker jag att vi behöver ju gå tillbaka till grundfrågorna. Vad är det vi vill göra? Vad är det som eleverna, studenterna ska lära sig? Vad har vi för innehåll och för målsättningar? Varför är de centrala för oss? Hur ska vi hjälpa eleverna ta till sig det som vi anser är viktigt? Och sen också, vem ska göra det?
så att vi har en klar och tydlighet i det. Vem är det som ska göra vad? Vilken progression har vi till exempel kring AI-literacitet? Vilken typ av fortbildning behöver då professionen på olika nivåer för att göra den här AI-beredskapen så hög som möjligt så att vi kan ta till oss det här över tid? Och med ett livslångt lärande som ju Fredrik också var inne på. Och med det så säger jag stort tack. Jättekul att få vara med så här kort en eftermiddag i juni. Hej och tack till dig. Du är kvar hos oss. Jag tänkte jag är livrädd att du skulle sticka iväg någonstans. Men jag har en fråga till dig. Det här ska vi se om du kan svara på den här. Du är ju digital förändringsagent. Står så om dig i alla fall. Vad skulle du säga är den roligaste eller fräsigaste förändringen du har varit med om att genomföra? Oj, vilken grej. Nu satte du mig på. Och nu har jag en minut på mig typ. Men jag skulle nog säga att det är varje gång man går in i ett klassrum med elever eller ett gäng lärare eller skolledare, oberoende vem det är, om man ser den här, ni vet, den där osynliga lampan tändas. Varje gång då. Det är inte liksom en enda gång, utan det är väl kanske den att när man ser att jaha, nu har det hänt något, nu kan vi lyfta diskussionen till nästa nivå. Så det skulle jag nog säga. Det kan vara i litet och det kan vara i det stora, men det är ju det som är, det är då som det häftiga händer, tycker jag. När man får syn på den digitala lampans tändning, helt enkelt. Exakt. Så stort tack till dig, Linda. Vi lämnar dig och har det så gött i Finland. Hej. Tack, hej då. Vi har kommit fram till de här två dagarnas sista talare. Som han har väntat och längtat på sin ungefär 3084 föreläsning. Jag talar såklart om samhälls- och framtidsanalytiken, föreläsaren, författaren och den mångåriga konsulten Troed Troedsson. Också han mottagare av Guldäpplets jubileumsutmärkelse 2021. Den fick han för sina djärva begreppsvändor och visioner. Så välkommen Troed att ge oss en vision om vad som finns på andra sidan krönet. Just det. Tack så mycket. Tack och hej. Jag har varit med många klena hej, men det här kan ha varit det absolut klenaste hittills faktiskt. Troedsson heter jag som sagt. Jag har hållit på med det här med framtid och utveckling och så där i hela mitt liv. Första 15 åren som anställd i olika chefsjobb i offentlig sektor och de sista 25 som, inte de sista 25, de senaste 25 som konsult då. Under hela den här tiden så har vi pratat om lärande organisationer och det har liksom hängt som en sorts självklarhet över oss vad det är för någonting, eller åtminstone över mig. Så jag tänkte jag skulle rota lite i det, men jag vill börja med att fråga, jag ska berätta en vardagsanekdot på något sätt när jag var handlade för ett tag sedan och det här hände stup i kvarten. Jag bor i Eslöv, jag kommer till ICA i Eslöv och ungefär var tredje gång så har de möblerat om den här förbannade butiken. Så att jag tänker att jag ska snabbt in, ungarna kommer strax hem, det ska lagas mat och så står ingenting där det står. Är det någon av er som känner igen det? Hand upp. Är det någon av er som blir lika irriterad som jag varje gång det händer? Hand upp. Då blir ni lika irriterade som jag över att någon gång ibland får se en lärande organisation. Och det är störigt och det stör mig också därför att jag vet ju att jag borde ju bli glad. Det här är ju en handlare som har koll på läget och som är lättfotad som en gasell på savannen på något sätt. Va? Och istället så kliver jag in som den gubbe jag är och säger kan inte saker få vara där de brukar. För det ska vi veta att lärande, vi ska börja den änden, lärande är en lurig historia. Jag jobbar i alla möjliga branscher och folk frågar ibland sådär, hur kan du jobba med Mercedes i Tyskland och sen så jobbar jag med Skotska Golfförbundet och så jobbar jag med någon tidningskoncern i Holland och så jobbar jag med Chalmers Tekniska och så säger de, hur kan du jobba med alla de här? Det är ju humbug. Och så säger fast man måste förstå att lärande kan liksom förstås på olika abstraktionsnivåer. Det finns en nivå där vi måste prata om, lär man sig rätt saker? Har man lärt sig bra saker? Har man lärt sig relevanta saker? Har man lärt sig sånt som är sant? Och där kan jag inte tillföra någonting om jag står inför en grupp bildesigners eller en grupp golfpros eller vad det nu kan vara. Och sen finns det en annan nivå som handlar om det mycket, mycket enklare. Har de lärt sig något?
Om man vågar lyfta sig till den nivån och säga, jag tänker just nu inte fundera på om de har lärt sig rätt saker eller fel saker, relevanta saker eller onyttiga saker. Jag tänker börja med att fråga mig, har de lärt sig något? Hur testar man det då? Ja, man kan naturligtvis fundera i någon sorts parallell till digitala nationella prov för det skotska golfförbundets alla klubbdirektörer. Det har de tack och lov inte funderat på, så att vi ska inte ge dem den idén heller. Men det finns ett mycket enklare sätt. Det finns ett tvärsäkert sätt att avgöra om människor har lärt sig något. Jag ska strax nyansera det. Men om människor lär sig något så förändrar de sitt beteende. Det är ofrånkomligt. Omvänt kan man då säga att om jag får titta på tillräckligt många människor under tillräckligt lång tid och de inte förändrar sitt beteende, då kan jag tvärsäkert säga att de här har inte lärt sig något. Och jag är så övertygad om det så att jag säger till stora biljätten Scania, lastbilsjätten, att jag tror att ni skulle kunna titta på er stora anläggning, kontoret, ta det. Och så skulle jag kunna plocka fram data på dörröppning och dörrstängning, alltså låssystemet. Och så skulle jag ta fram data på passerkortsystemet och skulle ta fram data på ljuständnings- och släckningssystemet och klimatanläggningssystemet. Och så skulle ni faktiskt kunna titta på allt det här datat och se om de kurvorna ser precis likadana ut och år in. Då är min tes att ni har nog inte lärt er särskilt mycket. För uppenbarligen gör ni precis likadant i år som ni gjorde för 10 år sedan. För hade ni gjort radikalt annorlunda, då hade det väl synts i någon sorts lokalanvändning. Eller att nu kommer folk tidigare på morgonen på den avdelningen. Eller också kommer de senare på den avdelningen. Låsen upp. Ni fattar vad jag menar. Jag måste ha ganska stora tal. Jag kan inte titta på en person. Men har tillräckligt stora tal så kan jag faktiskt avgöra om lärande har pågått eller inte genom att studera beteendeförändringar. Och då kan vi börja på, jag ska komma till organisation så småningom, men först vill jag prata om er då. Tänk er att er en vanlig arbetsdag, det här är ju inte en vanlig arbetsdag, men tänk er en vanlig arbetsdag på era jobb. Och så plockar ni ner den i 100 små pusselbitar. Och en pusselbit kan vara nästan vad som helst. Det kan vara, vad har jag i översta skrivbordslådan? Vad åt jag till lunch? Hur kom jag hit i morse? Vilka människor träffar jag? Vad har för appar i telefonen? Vad står det för möbler på mitt rum? 100 små pusselbitar, helt likgiltigt vilka, 100 stycken. Och så kollar ni dem och så frågar ni er, hur många av de här 100 är hitflyttade från i år? Eller från i fjol menar jag. Och hur många är nya för i år? Och eftersom ni är en lärande och innovativ församling så skulle ni säkert komma till att av de här 100 bitarna vi är halvvägs in i året, 80 hade jag nog i fjol också av de här grejerna i lådan och var äter jag lunch. Men 20 är nya för i år. Jag har ett par adresser i adressboken som jag inte hade i fjol. Jag har en app i telefonen som jag inte hade i fjol. Jag har en liten hibiskus i kontorsfönstret som inte stod där i fjol, mycket beroende på att den förra dog. Men sak samma. 80-20, det talar om ert lärande, takten på något sätt. Så här mycket lutar sträcket. Sen kommer nästa ännu mer spännande fråga. Om jag ställer samma fråga till er nästa år då? Och så räknar ni igen. Kommer ni då till 85-15? Eller kommer ni till 75-25? Alltså Fredrik pratade innan om de här exponentiella, nästan skrämmande kurvorna över kunskapstillväxt och hur det i sig måste innebära att vårt lärande måste nog också accelerera på något sätt. Så då blir frågan, är det 85-15 eller 75-25? Extremt pregnant. För om det är 75-25, det var 80-20 nyss va? Då har ni förändrat ert beteende mer nästa år än förra året. Och det skulle jag dra slutsatsen att ni har lärt er mer nästa år än förra året. Och så igen, jag tänker inte avgöra om ni har lärt er bra saker eller om ni är på väg käpprätt ut åt helvete. Det spelar ingen roll just nu. Om det däremot är 85-15, då är ni på väg mot en plats där ni så småningom lugnt kan säga, nu är det 100-0. Jag är fan klar. Gutt. Så det är min take på lärande, att om inte lärande resulterar i förändrat beteende så har det förmodligen inte skett. Det finns en del konstiga undantag, det finns tvångssituationer där man naturligtvis, om man sitter i fängelse och hela dagen är kontrollerad av andra, så är det klart att jag skulle kunna hävda, jag har lärt mig jättemycket, men omständigheterna är sådana att mitt beteende är likförbaskat exakt likadant det här året som förra året. Och med alla paralleller till grundskolan åt sidan, så skulle jag nog ändå säga att det är inte där vi är. Utan för oss vanliga människor så kan vi nog ändå säga, ja, alltså om mitt beteende och mina kollegors beteende är likadant i år som förra året, så har vi förmodligen inte lärt oss särskilt mycket. Så det var det om lärande. Sen kommer vi till det här med organisation som ju är
ännu nästan lurigare. För när man säger lärande organisation, de allra flesta låter det bara passera genom huvudet där det är ganska tomt så det susar in genom er och rör ut genom andra på något sätt. Men en och annan försöker väl ändå fylla begreppet med något sorts substans. Och då finns det tre definitioner kan man säga. En definition är att en lärande organisation, det är en organisation där människor lär sig. Fast då hade vi nästan behövt säga lärande personal eller lärande människor eller lärande anställda eller någonting. Så varför säga lärande organisation om vi inte menar att det är organisationen som lär sig utan vi menar att det är en organisation med människor som läser böcker och går på studiedagar. Sen finns det den andra definitionen som är när en lärande organisation, det är en organisation som lär sig. Alltså nivån ovanför individerna finns det en ny organism och det är ingen slump att organism och organisation är samma ord ungefär. Och frågan är om den här organisationen är lärande. För i så fall borde ju organisationen förändra beteende. Och sen finns det den tredje varianten som jag tycker är nästan lurigast. Och det är den där människor intalar sig att eftersom vi jobbar med att lära människor så är vi en lärande organisation. Och här har vi en semantisk historia som är lite unik för svenskan. Där man skulle kunna säga att om man är lärare så i väldigt många språk så skulle man tro att det är en människa som lär sig. A learner. Det här är nystet på massor av gånger men diskussionen förtjänar ändå att varvas ett tag till. Medan i Sverige så är en lärare en människa som lär ut. Alltså inifrån och ut. Om man då är i skolan så kan man ju intala sig nästan med lite stolthet att om en lärande organisation betyder en organisation som lär ut saker då har vi ett gigantiskt försprång på resten av världen för vi har ju varit en lärande organisation sedan folkskolereformen 1842 eller någonting. Om man däremot säger nej, backa nu. Alltså en lärande organisation, det är en organisation som lär sig saker. Inte en organisation som har mattekunskaper och häller ut i elever. Utan en organisation som har elever och lär sig om hur ungar funkar. Och det här är inte bara komplicerat i skolan, det är lika komplicerat delvis i alla fall i sjukvården. Där man kan tro att en vårdcentral är en plats som vet saker om sjukdomar och så skickar man liksom ut det vetandet i form av recept och i form av terapier och i form av djupa samtal med människor som måste äta lite nyttigare. En lärande vårdcentral, det är en vårdcentral som säger att alltså, vi är en organisation som har en jävla massa patienter och vi borde lära oss massor av deras vardagsliv. Och vart för det mig då? Jo, jag jobbar som sagt med Mercedes, jag sa väl det. Och en gång om året så är jag där så har jag någon sorts ledarprogram för nytillkomna chefer och så brukar jag prata med dem om förändring och lärande organisationer och så brukar jag lägga upp en bild på Tesla, loggan Tesla. Och så suckar alla tyskarna tungt och säger nej, nu ska han prata om den här jävla Elon Musk igen alltså. Och de är så trötta på det mudet så ni anar inte. De vill inte höra ett ord till det. Men vi måste prata om det. Men vi ska inte prata om det som säkert är jättespännande för er. Alltså batteriteknologi, autonoma fordon och AI och sådär. Vi ska prata om hur i Heliga Fridens namn lät ni er ens oroas av en människa som inte har någon som helst aning om vad han håller på med. Hur lät sig stora Mercedes ens bekymras av en lirare vars enda erfarenhet var att han hade startat PayPal? En person helt utan leverantörsrelationer, helt utan kundkontakter, helt utan industriell erfarenhet. En människa som aldrig har svetsats, en svetsfog så vitt jag vet. Hur kunde han bekymra er? Det finns en teori som går ut på att det beror på att Elon Musk är precis helt jävla skruvad. Jag är inte beredd att avskriva den fullständigt. Det finns en annan teori som går ut på att Elon Musk är vår tids Jesus. De kommer ungefär 2000 års mellanrum och nu var det vår tur. Den teorin är jag direkt beredd att avskriva. Men den teorin jag egentligen håller fast vid är Elon Musk har faktiskt, hur galan han är, förmågan att bygga lärande organisationer. Och Mercedes, citerar mig inte på detta för då jag slutar, är inte en lärande organisation. Mercedes är en organisation som är övertygad om att man vet. Och då kommer till nästa obehaglighet. Om jag på allvar vill titta mig i spegeln, ställa min organisation framför spegeln och säga vi är lärande, då måste jag också säga jag vet inte vad jag håller på med. Om jag tvärtom säger jag vet vad jag håller på med, för jag har hållit på med det ganska länge, då blir det inte riktigt lika trovärdigt att säga jag är lärande. Nästa krux är ju att vi är en värld, och vi är tillbaka till Fredrik och Linda, vi är en värld där
mer än någonsin lärande organisationer sopar banan med organisationer som inte är lärande. Det är det grundläggande kruxet bakom Tesla och resten av bilindustrin. Men det är ett krux i massor av sammanhang. Steven Spielberg, ni vet, filmmogulen. Han har precis föreslagit att om film ska få en Oscar, en Academy Award, då måste filmen ha visats i en mörklagd lokal med röda plyschfåtöljer. Och då kan man undra varför någon föreslår något så knasigt. Alltså, kan vi inte bara säga att vi utser världens bästa kvinnliga huvudroll? Måste vi lägga till som har visats på en riktig biograf? Ja, alltså för att förstå det lite förvirrade resonemanget så måste vi gå tillbaka till att företaget Netflix, som är alldeles nytt, sprillans nytt. Och som dessutom, som ni kommer ihåg, började med distribution. De började med att skicka ut filmer. Och det de gjorde, de skickade DVD-skivor i kuvert. Det var deras första affär. Och så kom internet och så sa de, vi kan skicka filmer på internet istället. Och så gjorde de det. Och sen hände någonting som är nästan obegripligt. Därför att från att ha varit en distributör så är de nu så bra på att göra själva filmen och serierna. Att de i princip sopar banan med hela den existerande filmindustrin. Analytikerna säger att om vi väntar 10 år så kommer Academy Awards att vara en helt intern historia mellan företag som Netflix, HBO, Disney och möjligen någon till. Och denna någon till kommer att vara en aktör som vi aldrig har sett förut. Hur kunde de som aldrig har varit i branschen som grupp bli så bättre på att leverera innehåll än de som hållit på 100 år? Universal Studios, Rank, Metro-Goldwyn-Mayer, Paramount. Hur kunde det hända? Jo, därför att Netflix är en lärande organisation. Universal Studios är inte det. Och nu är vi på organisationsnivå. Nu pratar vi inte längre om Steven Spielberg och vad folk nu kan heta på Netflix, utan om organisationsnivån. Hur ser det lärandet ut då? Ja, det är ganska enkelt och en del av er vet det och en del har inte tänkt på det. Men Netflix skickar inte ut filmer till folk. Det är en trivial historia. Netflix samlar in människors tv-tittande. Det är den icke-triviala historien. De samlar in 10 miljoner timmar tv-tittarstatistik i timmen. Varenda gång ni trycker på en pausknapp. Varenda gång ni startar ett avsnitt. Varenda gång ni slutar ett avsnitt och omedelbart trycker på nästa avsnittsknappen. Så samlas det i Netflix databaser. Och samlar man 10 miljoner timmar tv-tittarstatistik i timmen. Då kan man efter ett par år säga. Nu börjar vi fatta hur folk funkar på riktigt. Nu börjar vi fatta hur folk resonerar. Och när man har börjat fatta det. Då kan man svara på frågor som. Hur lång ska en naturscen egentligen vara? Hur många nya karaktärer kan man slänga in i ett avsnitt utan att folk blir förvirrade? Och spelar det roll om de har ryska efternamn eller inte? Sånt som Steven Spielberg alldeles nyss trodde var hans professionella, det är det han vet. Han vet hur lång en hajattack ska vara på sekunden. Han kan liksom i sitt eget huvud känna efter det här exakt lagom dum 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 dum. Och musikern säger, ska vi inte spela ett dum dum till? Nej, säger Steve Berg. Det ska vara exakt så här många. Ja, fast den som samlar in 10 miljoner timmar statistik varje timme på människor som faktiskt tittar på hajen och kollar när de trycker på pausknappen, de kommer på decimalen när och kunna tala om hur långt dum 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 det ska vara. Och de behöver inte bry sig om någon särskilt duktig filmproducent. Det behövs nästan inte. En duktig analytiker är nog det som behövs. Vad har det här att göra med ert besök i livsmedelsaffären alldeles nyss? Jo, de flesta av er har nog använt ett sånt här skanna självhandtag. Jag jobbade med Coop när de kom. Från början så var det här ett projekt som handlade om att man skulle avlasta kassalinjen av flera skäl. Ekonomi var aldrig ett av skälen faktiskt, för det är lika dyrt ungefär som kassapersonal. Däremot är det mycket lättare att ha korta köer. Man kan ha hur många utgångar som helst om man har såna här handtag. Och folk slipper upplevelsen att stå i kö. Så står man och valde, ska man ha, och det här är ju spännande, ska man ha summativ bedömning? Vad betyder det? Ja, man skannar alla varor när man går ut. Eller ska man ha formativ bedömning, det vill säga folk får faktiskt scanna under tiden. Det är parallellen haltar lite grann, men jag tror ni fattar vad jag menar. Och så valde man bägge varianterna och så upptäckte man att den här summativa kunde man struntat i. Därför att den formativa bedömningen, vi går runt med handtagen, lär Coop i mitt fall, inte bara vad vi köper, det har de alltid vetat. Att människor som köper blöjor också köper välling är ju inte rocket science, inte ens på Coop, va? Däremot fick de veta hur vi gör när vi köper. Hur vi går i butiken. Vilka omvägar vi går. Hur många som kommer ända bort till mejerikylen innan de upptäcker att de har glömt bröd och går tillbaka igen.
De fick lära sig hur många av er som visste att ni skulle ha tacos i fredags. De behöver inte ens fråga, de behöver inte göra enkäter, de behöver inte göra någonting. Ge er ett handtag bara så kommer ni se att det finns två sorters kunder en vanlig fredag. Det finns en sorts riktig kund, en ordentlig människa, en sån som vi alla önskar att vi vore. En person som kommer in i affären, tar sitt handtag, går till grönsaksdisken, de är alltid först i en Coop-butik, och så tar de avokado, lök, sallad, sen går de vidare och så kommer de till charken och där tar de nötfärs eller blandfärs beroende på preferens. Sen går de vidare in i butiken, kommer till Kolonial, hämtar på sig tacoskal och chunky salsa. Det är en riktig kund. Det är en människa som har ett mål i livet. Va? Det är sådana vi skulle vilja att ungarna var i skolan också på något sätt. De här visste att de skulle bli tacoätare redan de kom till affären. Men sen finns det ju en sorts peljönsar som kommer in i affären, tar ett handtag, passerar skärken då, eller grönsakerna först såklart, bara går förbi som om de inte var där, och så passerar de skärken och så kommer de bort till tacoskalen, tar tacoskal och salsa. Sen går de tillbaks och tar en avokado. Ja, men den här liraren hade ju ingen aning om att han skulle äta tacos. Han kom ju på det när han såg Santa Marias shopping-shop-hylla där inne. Och då invänder ni möjligen att ja, fast det kan ni inte veta för jag kanske gick och pratade i telefon och gick med. Ja, det är möjligt. Men om man har 30 000 kunder en fredag, då kan man på decimalen tala om hur stor andel som visste vad de skulle ha till kvällsmat. Om vi förstår att insamlandet av deras beteenden är det enda vi behöver koncentrera oss på. Och så kommer vi till nästa då, därför att det kommer inte ta den här ICA eller Coop-handlaren många minuter innan man börjar fundera på vad säger det här mig om hur butiken är möblerad? Och så upptäcker de att om vi lägger tacoskalen först kanske, eller avokadon sist, eller buntar ihop bröd och leverpastej på samma ställe, då skulle jag kunna få ännu bättre strömmar genom butiken. Och så måste vi komma ihåg att både Netflix och ICA-handlaren har sin egen skumma agenda. Så deras bästa strömmar är inte att ge oss en högkvalitativ kulturell upplevelse. Då får man gå på en liten smal biograf som har stängt för 3 år sedan. ICA-handlarens bästa upplevelse är inte att ge oss mest kalorier och näringsämnen per krona. Då vet jag inte var man ska gå alls faktiskt. Så vi måste förstå att det är ICA-handlarens mål och Netflix mål som jag avser när jag säger bäst. Men i samma stund som ICA-handlaren och Coop-handlaren har sagt nu fattar jag hur folk rör sig i butiken. Då är det omöjligt för dem att inte flytta en gondol. Att inte bunta varor på ett annat sätt. Ibland därför att det är uppenbart av strömmarna att det här måste man göra. Och ibland därför att man vill testa. Vad skulle hända om vi flyttade avokadon längre in i butiken och tacoskalen längre ut eller något? Och då är vi tillbaka igen till att jag som går i butiken och ser det, jag kan då antingen känna nej, nu har han flyttat saker igen. Eller också kan känna, för första gången i mitt yrkesverksamma liv börjar jag se hur en lärande organisation faktiskt fungerar. Var den får sin information ifrån, hur den informationen genererar nytt beteende och hur det beteendet i sin tur växelverkar med mig, för jag kommer gå på ett annat sätt genom affären, och hur den historien aldrig tar slut. Och det fina i det är att då kan jag och min Coop-handlare följa med på den här resan uppåt. Men då måste jag förstå de här två sakerna som jag hoppas ni tar med från denna min avslutning. 1. En lärande organisation är en organisation vars i stort sett enda fokus är hur ska vi få in mer kunskap utifrån in i den här verksamheten? I skolan, hur ska vi få in mer kunskap om hur elever tar sig igenom ett matteavsnitt? Hur de tänker runt geografi? Hur de tänker runt den historiska utvecklingen på Balkan? Hur ska vi få in mer info om det? Den motsatta frågan till, hur ska vi lära dem mer om Gabriel-princip? Och så måste vi förstå att en sån verksamhet kommer, den kommer inte att kunna stoppa sig från att irritera föräldrar och vårdnadshavare och politiker med att säga nästa termin ska vi göra helt andra grejer än vad vi gjorde förra terminen därför att vi har fått reda på saker i den här terminen som vi inte visste förra terminen. Det här är mitt medskick till er. Ta med det. En del av er kommer redan nu att säga ja, vi är redan en lärande organisation. Det är ni inte. Och då kommer en del av er tänka, det vet inte du. Och då kommer jag säga, jo det vet jag. Och det vet jag på samma grunder som när min 15-åriga dotter kommer ner och säger, städa ditt rum, säger jag. Och då säger hon, det har jag gjort. Och då säger jag, det har du inte. Och då säger hon, det vet inte du, för du har inte varit där och tittat, säger hon. Och då säger jag behöver inte det.
För jag vet hur det såg ut här i förra veckan och jag har inte sett några bulldozers. Så gå hem med en ödmjuk inställning att vi är nog en ganska statisk organisation. Vi skulle behöva bli en lärande organisation och då skulle vi behöva vända vår uppfattning om vilka som är de viktigaste informationsströmmarna från utifrån, från inifrån och ut till utifrån och in. Tack så jättemycket för att jag fick ta er tid. Tack. Vi har precis bestämt att vi pratar du och jag istället. Blir inte det mysigt? Visst, vi skulle egentligen hälsa på några andra Lagerlöfsalen och så, men vi hoppar över det. Jag tänker så här, du har sagt det här om att digitala resurser, och vi tror att de kan användas för att förstärka och förbättra det som vi gör idag analogt. Och då kommer vi bara klämmer på digitala resurser så kommer det bli bra. Och så säger du, det går inte, säger du. För först när vi redesignar själva lärprocessen, skolan som sådan, kan vi göra otänkbara saker. Om du får bestämma en grej i skolan som ska redesignas rejält, kan du komma på vad det skulle kunna vara? Så kan alla gå hem och göra det sen. Ska det vara en konkret sån här, det här skulle jag, eller ska det vara en principiell? Både och. Då skulle jag säga att på allvar flytta fokus från att skolans uppgift är att leverera kunskaper och kunskapsinnehåll till att skolans uppgift är att förstå 11-åringar, om det är 11-åringar man har. Alltså på allvar sätt, detta är vår kärnuppgift. Den som förstår 11-åringar kommer sen som en nästan biprodukt. Det kommer nästan omöjligt att göra bra saker med 11-åringar om man fattar dem. Så det skulle vara min första. Och det ja, funkar det? Det funkar jättebra tycker jag. Du väntar på att jag ska säga den andra. Nej, du höll på. Men vi släpper det där. Man ska sluta ner när man känner att det är... Ja. Nej, men jag var tvungen att låta det sjunka in för det var så enkelt och så genialiskt. Tack för det. Tack så mycket. Ha det så gott. Tack så mycket. Ja, gott folk. Nu har vi kommit till själva avslutningen. Arrangörerna såklart, de vill tacka för allt möjligt. Alla som har bidragit bakom kulisserna. Och till alla utställare och föreläsare, men framför allt vill de tacka er deltagare som har varit med och bidragit till alla livsviktiga möten och samtal. Vi är ju i Värmland, de stora skaldernas landskap, så jag snodde ihop en liten dikt. Så kan vi. Och som en sammanfattning av de här dagarna. Håll i er nu, den här dikten heter Efter semestern. Vi har upplevt stekheta dagar med samtal, skratt och allvar. Vi har klivit i trappor av sten och guld. Vi har köat i samklang med kretsloppets eviga cirkel till fika, lunch och toa. Vi har lärt och lyssnat till kollegors beprövade erfarenheter. Vi har frotterats med forskare, fackföreningar, framtidsspanare, förskollärare och fantastiska förkämpar för en hållbar utbildning. Vi har använt appen, analyserat AI och avslutat med AV. Vi har drömt om sagolika skolmiljöer och skolbibliotek långt bortom paddans vara eller icke vara. Vi har snubblat på skolledare, Skolverket, SKR och kanske rent av en blivande sambo. Vi har fått lust att leda, lära, forska, undervisa, förändra och förbättra. Och allt det gör vi efter semestern. Ha det gött allihopa! Tack för oss här idag!